Den här gången tänkte jag presentera ett litet kit som man kan ta med sig som väger ungefär 100 gram. Första saken i kitet, det är naturligtvis tändstickor som man kan göra eld med, ett ljus som kan bibehålla elden med en längre tid än när tändstickan brinner. Och så samtidigt kan man också värma händer och andra extremiteter på elden. Nummer två, det är då vattenreningstabletter och plastpåsar för att rena vatten in. Och samt ett sugrör som du kan dricka vattnet med. Nästa grej i kitet är då naturligtvis första hjälpen. Det är då lite plåster, rengöring samt smärtstillande. Både ibuprofen och paracetamol. Vidare har vi då lite utrustning för lite längre överlevnad. Det är naturligtvis fiskelina och lite fiskekrokar som är fastsatta på ett bra sätt så att man inte kan göra illa sig. Samt lite paracord som man kan göra diverse roliga saker med. Sist men inte minst har vi då ett litet sågblad som är förtejpat så att det inte ska kunna göra illa sig på det. Sen har vi även lite aktivt kol i en förpackning som man kan använda till både sjukvård och att göra vattenrening med. Ja, det här var då mitt kit. Vad som blir ditt kit är helt upp till dig, men om jag skulle kommentera och lägga till någonting annat, det skulle vara din dagliga medicin om du går på någon.